Fortsätt på någon höger extra. Höger 6 över krön 80. Vänster 3 plus in över krön, dike ytter 60. Krön till vänster 4 plus över krön 80, vänster 4 som är öppen, man går in 40, nyper 3. Som öppnar lång 50. Kort vänster 4, dike ytter, höger 4 plus 80. Krön 60, höger 3. Vänster 4. Som öppnar lång och nyper något över krön. Höger 4 plus katt. 100, kort vänster 2, katt. 80. Litet krön 80. Höger 3 minus, öppnar 50. Och en nyper 60. Vänster 3 plus katt. Höger 3 som öppnar och nyper in, omgående vänster 2 minus. Vänster 4. Långt krön till vänster 4 plus över krön. 120. Vänster 4 som öppnar 60. Och varning, nyper ner slow. Höger 3, berry slip 50. Höger 1. Krön 30. Vänster 1. Höger 1. 40. Vänster 1. Höger 3 plus som öppnar 60. Easy krön till höger 4. Kort vänster 3 plus 50. Höger 4 minus 50, öppnar 50 och nyper break. Vänster 2 halvlång slip. Till höger 2 plus lång slip som öppnar 80. Höger 4 plus som öppnar 60. Och varning, nyper minus lång. Krön till vänster 3 50. Höger 4, vänster 4 över krön. Höger 4 halvlång 60. Höger 5 minus 50, vänster 3 minus över krön 80. Vänster 5, höger 4, vänster 6, kings 120, höger 3 plus 50. Vänster 5, höger 5 över krön 40, vänster 4 minus över krön, katt 150. Krön till vänster 5, krön till vänster 5. 150. Höger 4 över krön 50. Höger 4 över krön 50. Vänster 4 plus 60. Höger 4 plus 100 över is till vänster 3 minus in över krön. 40 över vatten till H0 vänster. Mm. 100. Litet krön till sen vänster 4 plus. Höger 5. Vänster 5 över krön 80. Vänster 6 120. Höger 3 in. Vänster 4 plus halv lång 120. Höger 5 minus 150. Vänster 6 över litet krön 100 till höger 2 plus in. Slip maybe. Vänster 2. Höger 3 halv lång. Vänster 3 katt 50. Vänster 4 plus över krön. Öppnar och nyper något 60. Höger 5 extra lång. Krön 80. Vänster 6 80. Höger 6 120. Höger 5 break 80. Kort vänster 3 plus. Höger 5, break åt till vänster 3 plus.
100. Höger 5. 80. Vänster 3 som öppnar över krön. 60. Vänster 3 plus katt. Kort höger 4. 100. Kort höger 4 plus 100. Kort höger 5. 60. Höger 5, höger 6 som öppnar över kurjan 80, vänster 5, break 120, vänster 1 i vägkörd över smal bro till höger 1. Vänster 4, 120. Höger 3 plus in, slipp över krön. Vänster 5, 60. Långt krön 80. Vänster 3 plus som öppnar och nyper in lång. Slip break 80, höger 1 som öppnar över bro. Vänster 5. Kort höger 3 plus mål. Vänster 6 som öppnar upp krön och nyper 4. 50 kort vänster 5, 100. Håll vänster till höger 5 över krön som öppnar 60. Och en nyper 4. 80. Vänster 5 över krön. 60 easy. Vänster 3 plus in lucka. Vänster 60. Vänster 3 plus in lucka. Höger 4. 150. Krön 60. Höger 4. 50. Vänster 2 plus nyper något. Krön 50. 50. Vänster 2 nyper något. Höger 60 över krön 50. Vänster 5, höger 3 plus lång in 40. Vänster 3 plus om nyper minus in över krön till kort höger 1. Omgående vänster 1 i vägsäl. 50. Vänster 4, 70, höger 3 som öppnar lång, 50, höger 3 plus, vänster 4 plus 120, litet krön 80, höger 2 plus in, vänster 3 minus extra lång. Höger 5, vänster 4, 40, höger 3 plus, 80, höger 3, 50, vänster 3 minus katt till höger 2 in, vänster 3, kort höger 3 plus öppnar 50 och nyper kort 2. Krön till vänster 2 som öppnar 20 och nyper 1 i vägskäl. Höger 4, vänster 4, 80, easy, vänster 3 plus in 40, höger 2 minus. Vänster 2 plus 50, krön till höger 1. Vänster 3 plus, öppnar extra lång, 70, vänster 3 in, höger 4, vänster 4 minus om break, nyper 3 till omgående höger 1 halv lång. Vänster 3 in, 30, höger 2 plus, is, vänster 3 plus in. Höger 3 minus 50, varning, vänster 3 nyper minus is, smalt, det börjar här nu, vänster 3 minus is, smalt, 50, is, varning, slip break, höger 3 plus lång, slow. Den jag bokar i förut här, högern, vänster 3, 80, vänster 5, höger 6 nyper in till vänster 3 plus, över krön, 120,